Många bakom och kan vi se dem här. Och så gärna där vi inte har alla på plats och till. Ja, vi är alla hjärtligt välkomna till Järnvägsföreningens järnvägsförening. Vi är en ideell förening här, vi jobbar helt och hållet gratis. Den lön vi har, vi är alla glada resenärer till leenden. Vi njuter av barn och skratt. Det är en bättre lön vi har, tyvärr betalar inga räkningar i dagsläget. Det är en ideell förening och vi kör då med en gammal smartspår järnväg inte mindre än 891 som mitt mellan spåren här. Stora järnväg mellan Göteborg och Skara, Stockholm, Alingsås. De kör då på 1435 mm spårvidd, lite bredare. Eftersom banan byggdes i privat regi, privata bolag har inte riktigt samma ekonomi som staten har. Därför valde de att transportvariant lite stora lok och vagnar är lite mindre, smalare och framförallt lite billigare. Och privata bolag, de bygger järnvägen mellan befintliga städer, de bygger banan från den stora staden Skara i norr, den lilla staden Göteborg i söder. Som är sträckan här, som vi kör idag, tyvärr la de ner spåren så småningom. Det är staten som gör det att de driver järnvägen i 20 år. La ner spåret och så la de spåren till Angered på samma banval istället, tyvärr. Men bevaret är då sträckan Anton i söder. Det är för signal, 11 km vi kör med gamla hela området. Det kör vi då, Eldan har jobbat med brutet 250 kilokol samt 1,5 kubik med vatten på den här sträckan fram och tillbaka. Sen tycker vi tar lång tid att fylla upp badkart hemma. Det är som brukar 600 badkart varje tur om där. Vi måste fortare än vi har en sund som ligger i sund allt och bakom här som har gott med vatten här. Och det var till av den nya pumpen som vi har lite bättre.